Morfar kallar det här för min skog. Den och jag ska följas åt genom livet, säger han. Den är barn nu, och jag är barn nu. Och den kommer att vara gammal när jag är gammal. En skog är som en människas liv, säger han. Och precis som med barn är det med plantor. Man måste ta hand om dem jätteordentligt. Och morfar är ju bra på att ta hand om mig. Så nu förstår jag varför en skog växer så bra. När du ska anlägga en ny skog har du flera val att ta ställning till. Vilken markberedningsmetod ska jag välja och vilken typ av plantor ska jag plantera? Eller marken kanske ska självföryngras. De val du gör kommer att påverka den blivande skogens omloppstid. Och tid är pengar i skogen. Bara 5 års kortare omloppstid ger ett betydligt högre nuvärde. Därför är det viktigt att välja rätt. Markberedning och plantering är en säker metod som passar på de flesta marker. Väljer du självföryngring får du en längre omloppstid än om du planterar. Så för maximalt resultat bör du välja att plantera och dessutom välja förädlade plantor. Då kan du få upp till 20% snabbare tillväxt på din skog. Att plantera är ett snabbt och enkelt sätt att anlägga ny skog. Plantorna har redan vuxit till sig i plantskolan och klarar därför bättre konkurrens från vegetation, skadeinsekter och betande djur. Före plantering är det viktigt att kolla så att plantorna är välvattnade. De ska också vara gröna och friska. Du ska inte plantera en planta som är i dålig kondition. Plantering ska ske så fort som möjligt. Om det drar ut på tiden måste plantorna förvaras svalt och skuggigt i lä. Plantan ska sättas rakt och så djupt att rotklumpen inte syns, gärna ännu djupare. Den här plantan sitter perfekt. Både jordklumpen och en liten bit av plantan sitter under markytan. Slarvar man med planteringen kan så många plantor dö att man tvingas att göra om hela planteringen redan efter några år. Och då har det blivit en riktigt dålig affär. Du har förlorat tid och dessutom har du ofta kommit in mycket gräs på hygget. Gräs som kan försvåra livet rejält för de små plantorna. I ett kalkylexempel på Kunskap Direkt skiljer det 6 000 kronor per hektar i nuvärde mellan ett markberett och ett icke-markberett hygge, efter det att markberedningen betalats. En bra markberedning är nyckeln till en lyckad föryngring. Först och främst så går det så mycket fortare att plantera när man kan följa markberedningsspåren längs hygget. Dessutom skapar spåren en bra miljö för de små plantorna. De slipper konkurrera med hyggesvegetationen under några år. Markberedningen skapar också en liten drivbänk åt plantorna. Den blottlagda jorden blir snabbt varm och både vatten och näringstillgången är god. Och så ger markberedningen ett visst skydd mot snytbaggen. För snytbaggen tycker inte om att gå ut på ren mineraljord. Men i stora delar av landet räcker det inte med markberedning för att klara sig från snytbaggen. Plantorna måste dessutom skyddas med ett kemiskt eller ett mekaniskt skydd. Hör med din skogsägarförening vad som är bästa snytbaggeskydd för dina plantor. I det viktiga föryngringsarbetet är valet ditt. Planteringen blir inte bättre än den svagaste länken. Men om du har använt rätt markberedningsmetod på rätt marktyp, valt förädlat plantmaterial och gjort en noggrann plantering, då kan du räkna med att få en välväxande skog och en bra avkastning på din investering. Morfar säger att den här skogen ska sluta verkas år 2085. Det är väldigt lång tid tycker jag. Då är jag 85 år gammal. Jag tror inte morfar orkar följa med mig hit då.
så jag får väl gå hit med mina barnbarn och berätta om honom. Och hans skog, och som blir min skog. Och som då kommer att bli mina barnbarns skog. Ja, skogen är som en riktig tidsmaskin.